Det finns många aspekter på detta med föräldraskap. Herregud, jag finns ju inte. Så tänkte Peggy en dag när hon fann att man hade bestulit henne på hela hennes barndom. Psykologen ville ha henne till efterbliven. Mamma såg till att hon bara fick en sked tran och en slurk kaffe per dag. Och vem pappa var, det fick hon aldrig reda på. Men Peggy gjorde egna efterforskningar och det hon så småningom kom fram till, det blev ytterligare ett kors att bära. För pappa var Gestapochef. Så heter den dokumentär vi ska se om bara 35 minuter. Och om nu nazism och kollektiv skuld är lite sådär vaga begrepp för oss, så träffar den här dokumentären klockrent i magtrakten. Så finns det ju förstås trevligare sätt att hissna på. I augusti i år till exempel samlades 140 deltagare från alla de nordiska länderna i Lidköpingstrakten, alltså Lidköping med det, Lidköping vid Vänern. Avsikten var att försöka slå rekord i fallskärmshoppning och Rapports USA-korrespondent Folke Rydén var en av männen i luften. Skärmen många gånger, det är ingen som glömmer det, va? Nej, det är faktiskt detsamma. Okej, okay? På vägen till att träcka skärmen så är det bara inom två ben. Och det är vi denna gången, va? Ja! Vi har ju kallat det här The Nordic Way. Och det är lite symbolik i det där. För att The Nordic Way är för oss som arrar det här hela idén som vi kommer köra efter. Det vill säga, ni som sitter här, ni är uttagna. Ni har redan visat att ni är duktiga på att hoppa och ni klarar det här. 3 minuter kvar. Eftersom det här är någonting som huvuddelen av vi som är här inte har gjort så här stort. Vi ska alltså vänja oss vid rutinerna, att det är mycket folk i luften, inte bara i frifall utan även under kalotten och vid landning. Men också lära oss utav varann. 3 minuter kvar. Riktning just nu 020. Det är vi som sitter här som är med i formationen. Det är inga som är lurkar i buskarna. Det kommer inte komma till några och det kommer inte, om allt går som det ska, strykas några, utan var och en ska lära sig det här nu och sen sätter vi ihop det till en formation. 1 minut kvar, grönt ljus. Så målet är en 140 manna, det största som vi har gjort och det största som har gjorts utav europeer. Thank you.
Är vi klara? Ja. Gläder oss att göra detta här? Ja. Okej, vi är Basel. Utan oss, ikke noe rekord. Okej? Och det vet vi. Detta här ska vi ta med oss. Vi ska göra det bästa vi kan idag. Och visa att vi är klara för att ta emot de andra när de kommer. Så låt oss lage en lineup nu från dörra så trycken lite bakom så vi kan gå nedover här. Ingen stuping, absolut ingen stuping. Trakt flatt. Och klar, wave off och träck. Första hoppet gick inget bra alltså. Det var ingenting som stämde. Vi fick knappt ihop den här oerhört viktiga basformationen som måste sitta för att det ska bli något rekord överhuvudtaget. Det ser inte bra ut. Jag tror jag fick något smäll på läppen också i uthoppet. Men det var första som sagt och förhoppningsvis blir det bättre nästa gång. Figur med nogle lange linjer på, så vi får trænet alle vores linjer, vi skal bygge på rekorden. Okay, skal vi se, om vi er her allihop? First formation. Jeg er svona med setni stökkurum, þarf að dæfa niður og er hluti af níu manna loop sem er yst á minstrinu. Ætla að sé ekki mesta málið að forðast umferð, traffík. Það sé ekki mesta málið. En ef maður er fyrir utan réttar stað og þá er bara ósköp einfalt mál að fljúga inn og taka sín grip þegar það er að kemur. Vi, der er nogen som er lidt kolde, som skal hoppe lidt, men det har gået jättefint, synes jeg. Vi arbejder på koncentration och sådär också. Opiskelen yliopistossa, Helsingin yliopistossa fysiikka. Musta tulee meteorologi, jos mä jatkan tätä linjaa. Aloitin hyppäämisen vuonna 1991 ja olen 19-vuotias, aloitin 15-vuotiaana, olen Helsingistä, Suomesta. No, merkitsee tietysti koettelemusta, että miten hyvin osaa hypätä ja verrattuna muihin Pohjoismaihin. Tätähän se on, että vertaillaan miten hyvin osataan. Hyvin näyttää menevän. Joo, mä oon koneesta viimeinen, tuosta johtokoneesta viimeinen dyykkaaja ja ulkolaidolla tässä muodostelmassa.
Nyt oli viimeinen yritys tältä päivältä, niin oli tosi hyvä. Se ei paljon vaadi enää. Kyllä sit tulee hyvä vielä. De andra faller ifrån och nu ser jag hur de första börjar dra sina skärmar. Fantastiskt utsikt här uppe. Västgötaklätten är ett gulgrönt stadstäcke. Vackert. Lite bättre den här gången. Lite bättre. Vi fick ihop formationen, basformationen. Första gången det lyckas, men det tog lång tid faktiskt innan det fungerade. Och det höll verkligen på att spricka vid ett tillfälle. Så att en liten förbättring definitivt, men fortfarande stora problem. Men sista hoppet för dagen och åtminstone bättre än de förra. Jag får glada åt det. Vi är i allra högsta grad beroende av att ni flyger på rätt sätt. För att när det är så många i luften så måste var och en ha sitt spår rakt in i formationen. Blir det förskjutning i sida eller djup här mellan planen, då har man inte det spåret som man förväntar sig. Och då blir det förvirring och folk kommer inte hitta sina platser och kanske krockar i luften och då blir det misslyckat. Om vi tittar på den här lilla skissen här framför, så är det alltså den här formationen som vi ska göra, 140 man, nordiskt rekord. Och det här är den största formationen som europeer har gjort. Det var i exitet var jag kom in i turbulensen umiddelbart efter att slå en kolbøtte och ramte videomannens hjälm. Och då ramte jag så lige på en hård kant och så brækkede denne knogle två steder. Jeg har sprunget i 1500 hop, og jeg har gjort det siden 82, og det er den første skade, jeg har, så det er vel ikke særskilt farligt. Den ytterste ringen, jeg gjentar, ytterste ringen separerer når pilotskjermen går. Den nest ytterste ringen går efter 2 sekunder, separerer, dobbeltklusteret. Trekker når skjermen min går, 3 sekunder etter de forrige. Basen blir igjen, og trekker ned til 2000 fot.
Någon spörsmål? Okej. Tack. Hörrni, 140 mannen. Plocka upp greppen. Känn på de här greppen nu. Nästa gång vi har dem så är det uppe i luften. På 2000 meters höjd. Senast. Det är skönt, eller hur? Ja! Nu ska vi göra att vi kan vad vi ska göra. Vi har övat. Vi hittar våra platser. Skitenkelt. Basen gör sitt. Nu är det bara upp och visa hur jävla lätt det här är. Det är två grepp. En poäng. Och så jävla häftigt. Eller hur? Ja! Just det! Inte bara basen ska vara flat, utan även vi nu på utsidan. Flat formation. Bättre, definitivt i början i alla fall. Det var kallt. Sen har jag en ny overall också, det här hoppet. Behöver falla snabbare. Och det tror jag faktiskt att jag gjorde. Vi är alltså på en så pass hög höjd så att det är inte normalt för människor att leva på den höjden. Syrebrist är ett problem. Hypoxi heter det egentligen på lite finare språk, så förstår alla vad det handlar om. Hypoxi är någonting som påverkar omdömet precis på samma sätt som alkohol gör. Det är hjärnan som far illa. Och ja, är man riktigt envis så blir man medvetslös och sen dör man. Precis. Alla dör i syrebrist. Höjdmätarna kan komma att stanna när kuggsegmentet går ur, och det kan ske någonstans mellan 4 och 5 och 5 tusen. Det finns en eller kanske flera som inte tar syrgas. Det är inte acceptabelt att 139 hoppare ska vara beroende på, eller rätt sagt av, en hoppare som inte tar syrgas och kanske missar rekordförsöket. Nu fick vi extra höjd också. Jag tror vi var uppe på 6000 meter när vi klev av. Eller 5900, det var ett enormt långt fritt fall. Verkligen långt fritt fall. Jag tappade mina glasögon också. Vad hade vi för höjd? Ja, vi hade 5,8, 5,9. 6000 meter. Jag hade det, ja. 20,000 fot. Fantastiskt långt fritt fall. Ja, jävligt långt. Jag tror det friker ut en del folk också. Ja, jag tror det. För det man sitter och ser på så tänker man också, ja, detta höjd är höjden vi har varit på. Så är en ny ting att tänka på. Men jag känner av alltså, ja. Syrebristen. Ja, det är stor forskjell på ditt höjde. När jag precis utanför dörren så ser jag ingenting plötsligt. Så tar det tid innan jag upptäcker er. Ja. Det är som en blackout. Det är lite läskigt nästan. Ja, det är absolut gränsen. Så det är inte om att göra mot att gå så högt. Som han sa då så är det inga problem med att han är döv. För i luften så kan vi överhuvudtaget inte kommunicera med varandra genom att prata.
det visar ju att det spelar ingen roll att man har ett handikapp. Man kan fortfarande göra saker och han är ju jätteduktig. Han var med i landslaget, norska landslaget i ett år. Började hoppa 87 och har gjort ungefär 800 hopp och är 32 år gammal. Det finns fyra döva i Norge som hoppar. Han har mest hopp utav dem. Och dykare från andra flygplanet. Från början när jag kom hit så var han nervös. Men nu har vi hoppat med en grupp, 50 man, och sen byggt på. Så att jag känner mig bekväm i det här. Känner du dig lite utanför gemenskapen som ändå är här? Ja, från och till, ja. Gör det. De kommer fram och pratar med mig, men så ser de att jag är döv. Och så är det gärna att de går därifrån. Det är spännande att vara i en 140-mansformation. Jag hoppas att vi klarar det. Man ser idag har vi gjort 5 hopp. Vi går upp och ner. Imorgon kanske vi kan göra 5 hopp. Kanske också gå upp er. Och övermorgon tror han att då klarar vi det. Detaljerna i livet blir detaljer och man får ett annat syn på livet. Vardagsproblemen blir väldigt små när man är i 5500 meter. Jag jobbar som forskare på IPCC ser på radioaktiv förorensning. Jag har jobbat mycket med konsekvenserna efter Tjernobyl-olyckan och ser på hur bekrällena uppför sig i naturen. Det blir ju ferien och sånt som går med till hopping. Jag tror det har varit väldigt positivt och viktigt för oss också att visa att Skandinavia kan, eller Norden då, kan också hoppa fallskärm. Det har ju typiskt varit amerikanare som liksom dominerar fallskärmmiljön. Självklart ska 140 man göra det nöjaktigt riktigt på samma hoppet, men jag tror vi har en god möjlighet. Det är slett inte enkelt, även om det kan virka sån. Line up! Steady! Set! Go! Halva hoppet nästan. Det fanns inget att bygga på. Då jag lade fly inne i skyene, så selv om formasjonen ligger flott og går inne i skyen, så venter du 5 sekunder, så bare faller fra hverandre, for det ingen referanser. Og det er ikke bra. Det er ikke noe helt tryggeste heller. Så det må vi ikke gjøre igjen. Inte perfekt heller den här gången. 50 rekordförsökshoppet. Tredje dagen. Vi har 2 dagar kvar. Undrar om du lyckas. Andra hoppet på 4:e dagen.
7 försök har vi gjort nu på 140 man. Men det går inget bra. Det har gått stå i det här rekordförsöket. Det har stagnerat. Jag vet inte vad problemet är. Det verkar vara olika problem varje gång. Ärligt talat vet jag inte om vi någonsin klarar det, men vi ska inte ge upp. Vi ska göra några försök till. Så får vi se. We have to make a decision now to fly the aircraft. There's two Hercs there. It's 140 people over there. We don't make record by talking, just as you said. Either we do one more jump right now and, well, just get the spirits up, let's go for it once more, and then we cut, or we cut the day right now. Either we go again or we stop. Definitely we have to jump one more today. You need to boost up the spirit over there, I think. It's too late over there. We need to be with your groups all set. So I just say, hey, sunset low, let's go. Yeah. A long time do we have? 10 minutes tops, yeah. 10 minutes, we're going to make it sunset low? Yeah, so we just go over there and tell our people that you get your gear and we go over here. There's no pressure. No pressure, darling. Sunset load. Yeah. Okay. Yeah. All right. For yeah. Sandy. All right. Let's go. Let's go. Let's go. Yeah. Let's go. Yeah. Let's go. Yeah. Okay. Vi ska upp igen. Samla energi nu. Nu ska vi göra det. Ett löp till. Okej, okay. Vi ska ut och göra ett jävla skyline. Docka på två ben, en arm mot ben. Okej, okay, vi alla vet vad vi ska göra. Alla har gjort de jobben vi ska göra allerede flera gånger. Okej, okay, så alla kan det. Vi ska ner och göra den ena jobben som vi har gjort många gånger. Beer for everyone when we make it on the next one. Line up! Let's make this one, please! It's a nice sunset load! Harry! Set! Go! Det ligger i luften. Nu är det en comeback här. Vi hade ett dåligt hopp förra, men jag tror folk är revanschsugna nu. Lyssna! Nu sitter den. Vi ses. Den är satt alltså. Ja, den må jag titta. Yes! Ja, nu är satt den. Hoppas. Fy fan alltså. Jag pallar inte en sån här pärsting, inte ett sånt där hopp till.
Hoppas att den satt. Men det är så fin och så flat så kan du inte se alla grepen. Så vi checkar in på videon då. Alla grepen är där. Jag ligger helt i mitten. Så kan man se runt. Man ser bara liksom några hoder och ben som sticker upp. Den flat hela vägen igenom. Inte några lösa människor. Ja, då, hvis vi inte har någon så vet jag inte varför vi inte ska. Alla grepen var där. Ja, jag tror att det var bra. Ja, det var väldigt bra. En mäktig syn, 140 personer i luften. Stor kaka. Jag såg ju faktiskt ingen som var under den här gången. Men vi måste titta på videon. Det är väldigt svårt att säga, men kanske var det här det bästa hoppet hittills. Kanske, men bara kanske var det också rekord. Så alla var inne, sen så var det en niomannalop som inte var stängd då. Oj, oj, oj. Det var därför det kändes som att det var helt komplett när man låg där i luften. Wow. Var det bara ett grepp eller? Ja, man måste en grepp i niomannalop då. Loop. Nej. Vi kan sex. Nobody's out, only one grip. Ja, det är ju så att det måste vara komplett. Vi misslyckades. Det var synd. Men det var i vart fall en bra hopp. Smockhopp. Ja, en smockhopp. Idag så har över Hobyhimlen gjort några av de absolut bästa storformationshoppen i världen någonsin. Det saknades något grepp, men vi var 140 stycken som var i formation idag. Och bara nordbor. Vi hade ju den här filosofin som vi sa. 140 här, vi ska göra det 140 ihop. Och det räckte nästan ända fram. Och det enda jag hoppas på, det är att vi ska kanske kunna göra om det här under andra former. Eller något liknande, någon annan gång. I övrigt, tack ska ni ha. Kunden tillhör favoritbilden.